Gud har hittills haft överseende med åkunnigheten, men nu förkunnar jag han att alla människor överallt ska omvända sig. Ty han har fastställt en dag på vilken han ska döma världen med rättfärdighet genom den man han har bestämt till det, och han har erbjudit tron på alla, sedan han har uppväckt honom från de döda.